Hej på allihopa och välkomna till en ny video. Idag ska jag göra en storytime. Jag tänkte berätta om den där gången, eller den där perioden i mitt liv då jag var trollkarl. Jag var riktigt, riktigt duktig och trollade väldigt mycket tillsammans med min kompis Arvid. Och jag tänkte berätta lite hur det gick till när jag blev en trollkarl. Jag tror att jag alltid är väldigt underhållande folk på något sätt. Jag har testat på en massa olika saker. Jag har bland annat försökt skriva rap-låtar och försökt bli en artist. Jag vet inte, det gick inte så jättebra. Det kanske inte var någonting för mig riktigt. Kanske någon gång i framtiden, jag vet inte. Och sen i typ 2 år så gick jag också på cirkusskola och lärde mig så här, jonglering och cykla på enhjuling och sånt. Så att jag har alltid på något sätt velat underhålla folk. Jag har dansat också. Och jag tror att det här startade någon gång när jag var 5 år. När jag fick min första trollerilåda. Jag fick en sån här, ni vet, Tobbes trollerilåda. Och jag började inte trolla direkt, absolut inte. Jag började inte trolla på flera år då. Men när jag fick den så upptäckte jag att jag vill göra någonting sånt här liksom i framtiden. Så jag liksom lekte lite med den där. Jag förstod inte riktigt någonting. Jag var liksom bara 5 år. Och sen när jag var typ 9 år tror jag, så började jag skriva låtar. Sen när jag var 12 så gick jag på cirkusskola. Någon gång däremellan, när jag var 11 tror jag, så satt jag och kollade på YouTube och hittade trolleritricks. På något sätt kom jag in på den här delen av YouTube där det bara är massa trolleri. Och blev väldigt imponerad av vad folk kunde göra. Och då blev jag lite intresserad igen och så här, jag kanske borde börja trolla. Och sen kom jag på att jag hade en trollerilåda. Så jag gick och hämtade den och började så här lista ut vad man skulle kunna göra med tricksen. Jag läste inte instruktionsboken, för det ville jag inte göra. Det orkade jag inte, jag hade inte tid. Men jag tog fram grejerna och började leka lite med den. Så här, vad skulle man kunna göra med den här? Skulle man kunna, okej, så kom jag med den. Och sen kom jag på lite tricks med de här tricksen. Jag ringde min kompis Arvid också och sa, hej, kan inte vi börja trolla? Väldigt impulsivt. Och Arvid bodde typ så här 3 hus ifrån mig, så han sprang hit i bara kalsonger typ. Det brukade han göra. Och sen var vi trollkarlar, tyckte vi. Vi började beställa hem grejer från internet. Vi beställde hem böcker, filmer. Varje dag efter skolan så gick jag och Arvid hem till mig. Jag hade en sten i mitt rum och en ridå. Så att det var verkligen så här värsta showrummet. Och där hade vi lite konserter ibland för familjen. Inte konserter, vad heter det, så här trollerishower. Och liksom vi höll på varje dag i mitt rum. Men sen ville vi trolla för folk också. Inte bara för mamma och pappa och farmor och farfar, utan vi ville trolla för mer människor. Och det började med att vi trollade faktiskt i kyrkan på söndagsskolan för alla, för massa ungar. Och de tyckte det var jättekul och vi tyckte också att det var kul. Hejsan, i morse så vaknade jag och det var av att Arvid kom och knackade på dörren. Och så kom han upp i mitt rum och så sa han att vi ska trolla sen. Jag tror vi trollade där typ 2 gånger i månaden kanske. Och det var liksom bra träning, för då fick vi trolla för barn, vi fick se deras reaktioner, vi fick se vad de tyckte om det vi gjorde. Vi fortsatte att trolla väldigt mycket, vi tränade hela tiden. Och någon dag så bestämde vi oss att vi ville trolla för våran klass, som inte riktigt tyckte om att vi trollade. De var lite avundsjuka på att vi hade någonting att göra liksom på dagarna. Så att, jag vet inte, alla kanske inte tyckte om oss riktigt. Men vi ville trolla för dem ändå, för att we didn't give a sh. Så vi trollade för våran klass och det... stelt, väldigt stelt blev det. Men det var kul för mig och Arvid och vi lärde oss någonting. Någon dag så satt vi och trollade och vi kom på att vi ville visa upp oss för ännu mer människor. Vi ville visa upp oss på tv och vi tänkte så här: hur ska vi göra det på ett smidigt sätt? Vad finns det för tv-program? Och vi var ganska små, så vi kollade på Barnkanalen och liksom, vi kollade på Amigo. Vi tänkte, vi skulle kunna vara med på Amigo, men hur får vi fram våran trolleri där liksom? Och vi kom på att, okej, vi skickar ett mail till dem. Hej, vi heter Manfred och Arvid och vi trollar. Vi skulle vilja vara med i Amigo. Vi vill trolla. Vi kan ganska mycket och vi kan trolla. Alltså vi försökte verkligen få in här. Vi vill trolla i programmet ifall vi vill vara med. Och någon vecka senare ringde de upp oss och sa, hej, vi vill ha med er i Amigo. Vi bara så här, wow. Det gick snabbt. Så vi åkte ner till Malmö och spelade in Amigo. Kom Arvid och Manfred, så kör vi igång. Det här ser jättespännande ut. Jag ska skriva ditt namn eller någonting därpå. Får jag skriva vad som helst? Ja. Och så har vi ett papper här. Den här är tom. Ja. Nu ska han vika in den där i. Tar jag den? Mm. Oh! Så får du kolla ifall du hittar någonting spännande här i. Men det är min lapp! Det är min lapp! Kolla! Kolla! Vi vann! Det gjorde vi. Men det viktigaste med det där var att vi fick trolla på Barnkanalen inför en massa människor. Vi fick synas, vi fick visa att vi var duktiga. Efter det här så blev det också en helt annan grej här där vi bor. Att folk brydde sig lite mer och folk tyckte att det var lite häftigare. Vi blev bokade till så här festivaler här i närheten. Vi blev bokade till barnkalas. Vi liksom, plötsligt fick vi gig. Vi fick göra grejer. Nu står vi här och fixar för vi ska snart ha show. Kan vara inne på och... Sidendryck där och sidendryck där. Yes, gör inte detta hemma. Gör det hos en kompis istället. Nej, det är bättre hos farbor. Ja, hos farbor. Ja. Det var typ då som jag startade min YouTube-kanal. Jag startade den här kanalen för jag tänkte att jag vill lägga upp klipp där jag trollar. Att den här kanalen skapades för att jag ville lägga upp klipp där jag trollar. Sen så blev det inte riktigt så. Att det kan faktiskt vara så här att utan hela min misslyckade trollerikarriär så kanske jag inte hade hållit på med YouTube idag. Jag är typ 90% säker på att det faktiskt är så. Det var genom den karriären som jag lärde mig att prata med folk. Jag lärde mig att liksom vara lite rolig. Jag lärde mig att jag ville underhålla. Röttet
Den röda bollen är min hand, om ni inte ser den. Om ni kollar på den i vatten så ska jag bara göra världens sämsta trick först. Vi hängde väldigt mycket i Arvids verkstad, kommer jag ihåg, och tillverkade egna tricks. Vi höll på att såga och vi höll verkligen på där och gjorde stora lådor. Och jag kommer ihåg en av de sista grejerna vi gjorde innan vi slutade. Det var vi tillverkade en stor låda, verkligen skitstor. Jag skulle ställa mig på lådan och låsa in Arvid. Sen skulle jag liksom kasta upp ett skynke och så skulle han, så skulle vi byta plats, skulle jag ligga under och skulle han vara. I alla fall, vi byggde en sån låda och vi tränade i typ en månad. Vi satte den varenda gång vi tränade. Och sen kom vi till där vi skulle göra det här tricket första gången, där vi skulle visa upp det första gången. Det gick inte riktigt som vi hade tänkt oss. Jag har inte filmat så mycket nu för att det har blivit ganska kaos, för att jag glömde nyckeln förut i den här lådan och så kunde jag inte få upp lådan och så gick jag leta jättelänge hemma och så hittade jag den till slut efter jättelång tid och då hängde den helt synlig. Men i alla fall, det är inte säkert att vi ska göra tricket nu för att det går inte bra. Det är lite problem, men det är, vi får se om vi ens trollar, men hemma igen och allting blev bara skit på trolleriet. För det gick jättedåligt och alla fattade hur vi gjorde och bla bla bla. Jag var väldigt besviken. Men jag ska inte vara för nere för det, för att det är sånt som händer. Ja, man får försöka att hålla humöret uppe. Alltså jag tror att alla som satt i publiken en gång förstod exakt hur vi gjorde tricket. För att det var någonting som gick väldigt fel. Jag kommer typ inte ihåg. Jag grät typ halva den dagen. Och jag söp för att få bort minnet liksom. Jag var 11, 12, 13 var jag. Jag söp då. Ja, du söp för att jag var dålig. Någonstans där mitt i så blev jag vän också med en annan trollkarl från Värmland som heter Hampus Helström. Och vi blev väldigt, väldigt bra vänner på Facebook. Vi skrev typ 2 gånger kanske, eller en. Eller, vi skrev aldrig Hampus va? Nej. Eller jo, du skrev till mig, jag svarade inte. Ja, för jag kommer ihåg att du avföljde mig på Twitter en gång och jag skrev till dig och bara, varför avföljde du mig? Kommer du ihåg det? Ja, men du var ju så jävla jobbig. Hampus skulle ha en show någonstans nära där jag bor och jag såg en chans. Jag såg en chans att få en ny vän, så jag åkte dit. Och jag tror jag hade skrivit till Hampus innan, jag kommer och kollar på dig sen. Typ någonting sånt. Så att han visste att jag skulle komma, så när jag kommer dit så står Hampus och har sin show. Och precis när jag kommer dit så ska han köra ett trick där han behöver någon på scenen. Och då valde han, jag räckte upp handen och sa, jag vill! Och så tog han dit mig. Vad han gjorde med mig sen, det var att det var lite elakt faktiskt. Han tog ett svärd och liksom stack det genom min hals och ut genom på andra sidan. Och det var ett trolleritrick, jag dog inte. Men det var det första mötet med Hampus, lite hemskt. Men det var så jag mötte Hampus första gången i alla fall. Efter det här så avslutade både jag och Hampus våra trollerikarriärer. Kanske för att han stack ett svärd genom mitt huvud och vi blev vänner efter det här. Så att det var lite konstigt liksom stämning där att vi skulle fortsätta och sticka svärd. Det blev ingenting med det. Stör, jag försöker filma en video om dig. Varifrån? Så att även om det kanske var en lite misslyckad karriär, men det gav mig väldigt mycket. Och jag är väldigt glad att jag gjorde det där, trots att jag inte gör det fortfarande och trots att det kanske känns som att det var en flopp då. Men det har lett mig till vart jag är just nu. Och det är jag väldigt glad. Och så där har ni hört min story om den misslyckade karriären som trollkarl. Ifall ni är nya här på kanalen, tryck gärna på prenumerera. Så ses vi nästa gång jag laddar upp någonting. Puss och kram!